Hej, hej. Hej, det här är vår första video. Nu filmar vi kanske inte med så bra kvalitet, för vi filmar med hennes dator, en MacBook Air. Vi filmar med den, men det kommer komma bättre kvalitet. Vi ska filma med kamera och sånt, så det kommer komma bättre kvalitet. Men jag tror att det här är vår första video, så tänkte vi typ prata om vad vi har gjort idag. Vi har varit på guldtuben, eller galan, liksom. Ja, guldtubsgalan. Vi träffade Miss Isabel. Keio. Keio. RMM. Mange Makers. Ja, Mange Makers. Och sen kommer jag inte ihåg, det var några från Dunderhumor. Och det vet du. Och vad var det mer? Lill Al. Nej, Vilmis 99. Miley Cool 551. Hon var bara där och filmade, så fick vi ta kort med henne, för att hon är också så här YouTubers. Nelly Bansham. William Spets. Ja. Det var en till. Sen kom vi Lilla Bagge. Leia. Och sen var det nog en tjej som inte visste vad hon heter. Och sen så var det lite mer. Jag kan visa hur hon ser ut. Och sen, alltså, Clara Hendry och Vias Lina. Alltså, Beatrice. Ja, Beatrice. Alltså de var också där, men vi träffade inte dem. Mm. Jag kan inte ändå små bild. Och vi har väldigt mycket bilder här. Videosklart, men jag tror inte mycket bilder. Här. Jag vet inte vem det är, men jag tog korsmännen. Mm. Och sen har vi här Lilla Bagge. Alltså jag vet inte varför jag tar bilder på mig nu, men hon har också träffat dem. Kolla, skriv. Just det, du träffade inte Lilla Bagge, eller du tog ett kort med Lilla Bagge. Och sen här, du vet du... Jag vill få Group 5 av. Och jag har träffat honom förut, eller Johan förut. Och då frågade jag bara, kommer du ihåg mig? Och de bara, från typ 7-11. Och han bara, just det. Så att, det var kul. Där är en Nelle Bär. Kanske inte kul, eller vad det är. Jag vet inte vad det är. Här är Nelle Bernsson. Jag vill krama henne. Jag med. Keio har vi också. Titta. Här är Nelle Bernsson. Jag fick världens bästa bild på henne. Och den där bilden har jag också. Jag tror exakt samtidigt. Jag skickar bilden till dig. Och sen så träffade vi... Det ser jävla snyggt ut med. De är där nu. Åh, vilket snyggt hår. Ja, och så hon har så sjukt snyggt hår. Mm, det är bara... Om vi var där idag, och så kollar jag kolla här med mitt hår, för jag vill ha det. Och så han bakom mig där också. Vi har träffat många makers och många, många fler. Kolla, de höll handen så gulligt, kolla. Så gulliga, kolla. Älskar hennes klänning. Jag älskar henne. Mange Makers. Nu är det här hennes mobil, men jag tog kort med Mange Makers. Min mobil, men... Här är Mange Makers. Hej. Jag vet inte vilken pose jag skulle göra. Så jag gjorde så att träffa alla. Så att alla bara... Jag vet, ja. Det här är han på min mobilen bara. Nej, jag fick med honom. Ja, jag fick med honom också. Från Dunderhumor. Ja, men det var lite bilder. Och lite info om det. Och jag hoppas ni gillar vår första video. Det kanske inte var så rolig och inte bra kvalitet. Men vi berättade om guldtuben. Och vi är bästa vänner. Så det kommer best friends. Och vi har gjort en egg challenge grej. Men vi kanske lägger upp den här också. Jaha. Hej, okej. Ja. De är så konstiga, så att antingen håller vi på så här med fötterna, alltså så här på varandra, typ så här, och försöker så här irritera någon, och typ bara, typ, eller något sånt. Vi brukar inte alltid göra det, eller så bara. Hon är så som inte har bra balanssinne alls. Kolla, så är min tumme bara. om jag är på en fotbollsplan och ska skjuta bollen, boing, så ramlar jag på bollen. Kolla, det här är hon då. Inte nu för att jag har en boll, men...
kanske inte också har så bra balans. Där, kolla. Liksom, och sen så halkar hon eller någonting. Så, här, så gjorde jag en gång och det var hon gör liksom så och sen så. Men nu vågar jag inte, det gjorde jag inte. Det där var, det gjorde inte ont. Men det här så, den blev inte så rädd. Den blev inte alls redigerad eller någonting. Men det kommer bättre, Claudia. Det kommer nog en video sen. Så, hej då. Jag måste nysa. Har du inte stängt av? Stäng av.